Jag skulle behöva lite råd av dig som är så duktig. Mm. Jag tror det viktigaste är att du inte ska göra så himla många bilder i varje inlägg. Jaha. Okay. Nu har vi ju... Det härliga med att vara en influencer är att du kan vara hur gammal som helst. Det finns ju ingen som säger att du inte kan vara 80 år, Kristina Skolin, och vara influencer egentligen. Sen är ju frågan om, är det intressant? Lägg ut 3 eller max 4 bilder om dagen. Okej. Okay. Mormor har ändå 36 000 följare. Det hon fallerar på är att det är fett mycket collage. Och sen hashtaggar jag, eller vad då? Ja, om de vill det. Alltså collage, det är ju liksom någonting som är populärt bland de äldre. De som fortfarande lever i fotoalbum. Nu ska vi köra live. Ja. Då börjar vi starta live. Jaha. Så, nu är du live. Ja. En som redan har gått med här. Nu. Hanna Badboll har gått med. Ja, men jag visade ju mamma hur man sänder live på Instastory. Och det hade hon faktiskt aldrig gjort innan. Så att det blev väldigt roligt. Hej, hej. Men hon lär sig snabbt, måste jag säga. Men du, hur får jag betalt? När jag nu är influencer, menar jag. Så måste jag ju kunna tjäna pengar. Ska vi avsluta den här liven så du får säga hej då bara till alla? Hon sa det i hennes live. Kan ju inte säga det live.